Hur kommer det här sökpådraget fortsätta nu? Ja, det pågår så länge det finns en möjlighet att vi kan anträffa den här gärningsmannen. Nu har tiden runnit iväg och det här sökandet till närområdet det är väl mer inriktat på möjligen hitta mopeden. Personen kan ju ha tagit sig väldigt långt och därefter får vi börja med det stora antalet vittnesförhör som vi har. Väldigt många uppgifter. Sen har vi en teknisk undersökning på platsen som ska göras klar och förhoppningsvis ge några svar också. Och ungefär där är vi just nu. Vad kan du säga om de vittnesuppgifter ni har fått in nu? Ingenting alls, utan det ligger i förundersökningen. Och vi är tacksamma för att det finns många människor som vill lämna uppgifter. Men vi är helt säkra på att det finns ännu fler som har sett någonting. Så att vi uppmanar alla som befinner sig nära den brottsplatsen att ringa 114 14 och lämna uppgifter. Tack för det, alltså Stefan Gustafsson med oss från polisen, alltså Region Väst, presstalesman där.